Sen. Försiktigt. Jag måste kolla. Aj, aj. Aj, aj. Aj, aj. Olga. Så. Tjej. Wow, duktig som lyssnar. Du kan. Nej. Hur känna? Men det var fint. Ja. Var det någon fin näsa? Nej, men. Aj, aj. Bra tjejen. Wow. Oj. Vad du lyssnar duktigt. Ja. Ja. Och du lyssnar bra. Ja. Och du lyssnar bra. Vad är det? Vad är kråkan? Vad är kråkan?